1160 eller 1160 format är ett A och 1170 format är ett B om det är ett PC books. Vad säger den? Priset för ett 10-pack med batterier är 58,90. Så 10-pack är 58,90. Vad säger du? 0,90. 58,90. Ja. Kronor. Priset för 10 stycken batterier. Vad är priset för ett batteri? Så vad vi kan göra är vi dividera det här med 10. Då får vi kommatecken. Flytta till vänster en gång. Här är 5,89 kronor per styck.